Ja, någon som har sletet sig delar. Sluta lagga. Tack. Wow, bakom mig. Eller är så? Mm, jag såg det. Om jag är du satt. Satt en kniv i han. Gjorde du det med... Jag gjorde det själv, tror jag. Eller jag tog kniven, men... Jag vet inte om det skulle bli så länge. Nej! Hjälp! Jag vet inte, det kändes inte som mina grejer gjorde något. Ah! Ja, men... Kan jag få... Jag kan inte göra någonting. Wow! Ja. Vad hände? Han kastade ner mig från balkongen, eller man kan säga där inne, så jag ramlade rakt i el. På golv som var... Jag tror inte man behöver göra någonting. Why hello? Hon vill aldrig stanna kvar. Nej, hon ska bara typ... Åh! Nej! Ja, man måste hålla inne. Sån där skitunge. Åh, en sån där jävel igen. Funkar inte slow motion och skjuta på handen? Jo. Jo, han dog. Jag ägnar typ alltid. Alltid när det blir slow motion. Vad är det här för vapen? Oh. Wow! Ja, det var du som gjorde den. Du! Ah! Det är vapen jag kan behöva nu. Ah! Vadå? Ja. Mina händer var blodiga plötsligt. Wow! Hela mina händer blev väldigt blodiga när jag använde den. Jag är nere! Nej, men... Jag dog. Eller ja. Mm. Vad heter det? Typ mina händer blev värsta blodiga grejer när jag... Hur mycket skala gör den här egentligen? Det kändes ju som att, den gjorde, som att den inte gjorde någonting. Ja, men jag är nere. Nej, men... Vad fan? Okej, var kan man gömma sig? Jag vet inte vad som är smidigt, så jag bara håller mig på kanten när jag bakom såna här. Akta! Hans underliga dödsstråle. Har han buggat eller någonting? Så han står helt stilla. Nej, inte det. Va? Ja, ni är på väg upp här. Ja, men... För mig är han... Där uppe. Nej, jag är nere. Åh, men granat! Nej, han sprang runt. Han var typ framför.
Han var där vid trappan och grejer. För mig var han fortfarande där han kommer va. Ja, det brukar ju vara tvärtom att det ska bugga sig för mig i sådana fall. Ja. För att han är redan död. Jo, men jag kan hålla en sån, så kan jag bara göra så här. Jag kastar. Jaha. Är han här? Ja. Ah! Det var inte så jävla effektivt. Ja, jag är nere redan. Ah! Men jag kan inte... Han typ campar ju dig. Ja, jag ser det där. Det illa svinen. Ja. Det är lite kul att jag kan se dig. Eller nå, tror. Hon kunde ju inte se dig, tror jag inte. Eller hon reagerade jävligt inte när du tog på henne sagt så fort. Jag tror man får flytta sig runt rätt mycket. Menar du då? Jag tror inte det är någon idé att bara stå. Nej, men hoppa inte upp! Var every man for himself nästan. Men sen då inte. Attackera honom då, han är efter mig. Jag vet inte ens var han är nu. Men han är ju här. Wow, han är uppe hos mig. Ah! Wow, tjena. Vad är han där? Wow, fuck. Nu är han efter mig. Men spräng inte precis framför honom. Nej, han sprang ju fan genom marken för mig. Spräng inte ens upp för någon jävla cella. Va? Var är han? Han är där nere. Han är död. Gud. Han sprängdes nu precis. Det är öppet här nu, eller vad? Ska man tillbaka? Nej, det tror jag inte. Hit. Listen, it's Jin. That commander on the radio, he's tracking me. He knows I'm here somewhere. Men. I'm gonna try to slip past him and get to the base of the tower. Hurry! Hon kommer dö, tror jag. Nej, jag vet. Men... Jag måste gå för dig, vad fan är det? Va, inte egentligen. She is nothing like family. Man. Leave her. She is not worth it. Not when we are so close. Wow. Han föder hon ungen, är det därför det är världens jävla undergång eller? Tror det, jag vet inte. Ska vi till det stället eller? Jag vet inte, det verkar som det är den enda vägen att gå. Hur ser det ut när du åker till med dem? Det är typ som... Det är nästan lite som just på oss när du...